Hej, jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Här är en kort video som berättar hur du kan jobba med Khan Academy för att göra matteuppgifter. Tänkte att det kan vara bra att ha koll på det och kan vara schysst att ha en video som sammanfattar. Jag har gått till khanacademy.org och när du går i min klass så kommer du att få utgivet vilka uppgifter på Khan Academy du ska jobba med. Det kan till exempel vara så att du ska jobba med plus och min addition, vad det nu heter, jag vet inte. Jag kanske säger att du ska jobba med addition, one digit addition, den är ute efter, den enklaste som finns. Den kommer inte du få, men jag tar det som exempel. Då, jag föreslår faktiskt att du går till practice, klicka på practice här uppe. Det finns genvägar här, det var där jag började skriva. Och i den här rutan här, söker one digit addition, så hittar den här. Då kan du klicka på den direkt. Jag kommer visa först. Det här är någon form av karta över olika saker du kan öva på Khan Academy. Jag klickar här så. Här ligger One Digit Addition. Jag kan zooma in lite mer på den. De med grön ring runt här, det är saker som liksom ligger i närheten som du kan börja göra och Khan Academy tror att du kommer klara av det. Och sen när du har klarat den här så kan du gå på 2 digit addition och grejer. Fantastiskt. Men vi ska se, jag klickar här eller här, det spelar ingen roll. Där. Och så får du uppgifter. Här är så förhållandevis enkla uppgifter kan man ju tycka. 9 plus 3, det blir 12. Här skriver vi svaret, check answer, fint. Korrekt. Next question, säger den, oh, du har inte loggat in, vill du inte logga in? Åh, oh, det ska jag göra sen. 3 plus 8, det blir 11. Ja, gött. Det här går ju skitbra för mig. 4 plus 5. Och sen säger vi att jag svarar fel här. Det här blir 6. Ah, det funkar inte. Det blir 7. Vad är det här då? Jag testar 8. Funkar inte heller. Och sen tar jag till slut 9. Okej, okay, funkar. Då får jag en glad gubbe här. Jag får 2 stycken löv istället för 3 som jag fick innan. Det betyder att jag klarar det här utan att använda alla ledtrådar som finns där. Men jag klarar inte på första försöket. Så då får jag inte 3 löv. Next question. 9 plus 6. Och här kanske jag tycker att det här var lite svårt. Jag förstår inte riktigt hur man gör. Då kan jag trycka på I'd like a hint här nere. Då ser jag, här har vi 9 stycken grejer. Jaha. Här har vi 6 stycken grejer. Aha. Jag säger, okej. 15 blir det här. Okej. Okay. Då får jag 1 löv för jag har använt alla ledtrådar. Jag kan också kolla på video om jag vill det. Som förklarar hur man adderar tal. Om man tycker att det är nödvändigt. Nu ska vi se. Jag kör vidare på de här. Bam, bam, bam. 13. Ah, nu skriver jag fel här. 10. 13. Där. Då summerar Khan Academy med dig. Du jobbar med One Digit Addition. Du har kommit så här långt. Du ska bort hit innan du är godkänd. Så Khan Academy säger, du är inte klar ännu. Det går bra, men fortsätt kämpa. Okej, okay. Give me another stat like this. Ska vi se om jag kan sätta den här lite snabbt då. 7 17. Och nu händer grejer här. Picking up steam säger, oh, du fick en liten badge här för att du jobbar så pass snabbt. Och sätter 5 uppgifter i rad. Det var ju trevligt. Man får bonusgrejer och poäng och grejer på Khan Academy. Så man håller på med olika spelmekanismer. Det tycker jag är ganska kul. Men det är inte nödvändigt att lyssna på dem. De håller på med Khan Academy. Här fick jag en till badge. Det var kul. Det här är en Moon badge. De är bättre än Meteorite badge. Okej, nu är jag nästan klar. Det var värst. Jag trodde jag skulle bli klar. Okej, då tar vi en snabb till. Så du kan få se hur det ser ut när jag är klar. 6, 10. Det här kan vara kul som hastighetsträning om man vill det. Fast jag vet inte hur nyttigt det är egentligen. Men man kan ändå sitta och göra sånt här om man tycker det är kul med lätta matteuppgifter. Man känner sig lite duktig. Okej, nu ska vi se. Där. Den blir full, den blir blå. Och jag får en schysst gul stjärna. Då är jag klar. Och då kan jag klicka pick a new skill to work on, så kommer jag tillbaka till det här trädet med övningsuppgifter. Och nu skulle jag skriva one digit här igen, så ser vi att one digit addition, den är blå. Jag har klarat av den redan.
Och det är bra. Då vet du att du är klar med den och kan gå vidare med andra saker. Och det är egentligen det. Jobba med saker. Det, hemligheten. För att få den här blå så behöver du sätta 10 uppgifter i rad. 10 frågor i rad. Rätt på första försöket. Så att du vill förmodligen. Där, när du har satt 6, 7, 8 i rad. Så vill du ta det lite försiktigt. Så är du säker på att du tar de sista rätt också. Annars blir du tvungen att börja om. Och sen sätta 10 i rad. Och det är inte så kul förstås. Det var det. Ibland så kan de bli orange också. Eller något sånt där. Brunorange. Och det betyder att. Du har klarat det här förut men det har gått lite tid eller du kanske har fel på en uppgift senare så Khan Academy tycker att du ska reviewa det här. Gå tillbaka och repetera lite grann. Och det är bra. Vi kan se här också när jag zoomar in. Får se. Här. Okej, den tyckte inte att jag kan köra 2-digit addition ännu för jag har inte gjort den där ännu. Däremot så tycker jag 1-digit subtraction kan du börja testa. Ja. Du får, man kan hoppa in på precis vilken uppgift man vill. Och det finns här från en siffrig addition till sån här kedjeregel för derivata och ganska komplexa saker. Jag kan se om vi zoomar ut fullt här. Att det liksom fortsätter en bit neråt här. Och jag kommer då välja ut saker som jag tycker att ni ska jobba med. Ja, det var det. 10 uppgifter i rad så blir det godkänt. Det finns ledtrådar. Ta gärna hjälp av klasskompisar och kolla på videor. Du kan fråga mig också. Jag kommer ge lite ledtrådar och sådär om du skulle köra fast. Annars är det bara att sitta och jobba. Lycka till!